Så där. Då ska jag ge exempel på en andragradsfunktion som har en extrempunkt som är 210. Tänker mig att jag ritar en tallinje igen. Så när x är lika med 2 då ska y-värdet här vara... Jag kan göra en y-axel här också. Då ska jag ha värdet 10 där. Och så sen ska vi antingen ha då en en positiv sån eller en negativ x2-term. Det får jag välja. Men jag ska ha en extrempunkt som befinner sig där då vid 210. Då kan jag ju tänka mig så här att jag skapar först en andragradsfunktion som har en minimipunkt när x är lika med 2. Så jag tänker mig först att jag skapar den här. x minus 2 i kvadrat. Den här blir ju 0 när x är 2. X är Men den här kommer ju att ha minimipunkten 0. Eftersom när jag sätter in en 2 här så får jag 2 minus 2. Det är 0. 0 i kvadrat. Det är 0. Men jag vill ju befinna mig där. Så det jag gör då är att jag lägger till 10 så då kommer jag att befinna mig där och för alla andra eh, x värden så kommer ju den här att bli positiv. Så funktionens värde kommer att bli större oavsett om x blir större än 2 eller om x är mindre än 2. Så här har jag svaret på uppgiften.